allihopa. Vi skulle kört live igår men vi glömde bort det för vi hade så mycket annat att göra för det skulle ju fixas till advent. Men vi tänker att vi kör lite live nu så kan väl ni passa på att ställa lite frågor till oss om ni har några. Nu har ju Peter och jag haft de här alpackorna sedan 2009. Den 28 november kom de hem till oss. Då började vi med 3 stycken. Det var Afrodite. Hon var då, hur gammal var hon då Peter? 3 tror jag. Var hon 3? Tror hon var det. Afrodite då ja. Och sen hade vi, köpte vi en tjej som heter Daphne. Och sen hade vi lilla Evita. Afrodite går nu mera uppe i Hedenäset hos Annika och Staffan. Daphne är kvar. Hon är här. Och Evita är också kvar. Daphne. Daphne kan sitt namn. Det är hon som kommer fram. Hej Daphne. Daphne. Mm. Det här är Daphne. Och hon som surar på Daphne, det är Daphnes mamma. Daphnes mamma fick också flytta hit här efter ett tag. Daphne. Daphne är väldigt viktig för oss. Det här är den första alpackan som vi träffade någonsin, Peter och jag. Och vi blev alldeles blixtförälskade i henne. På den tiden hade hon garntofsar i öronen. Hon har fortfarande hål i öronen kvar, men vi har inte satt dit några nya tofsar efter att de trillade väck. Men hon skulle kunna ha garntofsar i öronen. Den här lilla plutten här, det här är Balder. Ja, en stor risk att han fick detta. Ja, ja. Balder är Daphnes senaste lilla föl. Du är så, alltså Daphne-mat. Så vi tänkte att vi ska ge dem lite käk nu. Så vi tänkte visa hur vi gör. När vi började med alpackor så gav vi dem mat i hinkar. Sen stod vi och vaktade dem, kommer du ihåg det? Usch, ja. Vi stod och passade så att de bara åt ur sin hink. Och att de inte åt upp varandra. Så det var ett jäkla halkigt. När de passerar 7 så slutar vi med det. Då slutade vi med det. Sen räknade vi ut att ska man ge hinkar så är det bra om man har en hink mer än vad det är alpackor. Så har man 7 alpackor så är det bra att ha 8 hinkar. För de byter hink hela tiden. Det är liksom deras grej. De tror alltid att det är godare i den andras hink. Ja, absolut. Så. Nu har vi foderrännor som vi har satt upp. Det är stuprännor som vi har lagt i trätråg. Det är bara egentligen plankor som vi har slagit upp. Det är smidigt för man kan lyfta upp det och städa i behov. Så jag tänker ge dem lite mat nu. Är det så att man har alpackor som är underviktiga så är det viktigt att man har koll på dem och gärna tar undan någon så att de får äta i fred. För här är det verkligen störst går först. Det är inte så ofta vi har någon som är underviktig. Det är ibland något stort kanske som har haft föl vid sidan eller så. Då brukar vi ge dem lite extra. Sen kan man ju tro då också att om en alpaka är underviktig så ska man packa på med massa kraftfoder. Och nej, det är inte kraftfoder som man ska packa på extra mycket utan det är grovfoder. Och då menar jag typ lucernhackad strå. Det finns olika former av betfibermixer, alltså sånt som går som grovfoder.
Det är där du får de extra proteinerna. Det är där du får viktuppgången. Kraftfoder. Skulle du överdosera kraftfoder så äter de ihjäl sig och dör helt enkelt. De blir inte feta utan de dör innan de har blivit feta. Det är kraftfoder. Det ger, för mycket kraftfoder ger magsår. Ja. Och där är flera packer i Sverige som har dött av magsår. Ja, de har matat ihjäl dem helt enkelt för att de har varit smala. Så har de förätit sig på kraftfoder och helt enkelt dött. Ja. De är inte gjorda för att äta så mycket kraftfoder helt enkelt. Nej. Så ska du få upp en packer i ditt så gäller det att se till att du har ett jäkligt bra hö. Komplettera med lusernhackad strå. Och lusern kan du räkna som hö så det kan ni ge hur mycket som helst. Lusern hackar strå, det är... Som grovfoder, alltså inte kraftfoder. Precis. Precis. Där har vi vita, det är hon den bruna med vit i pannan. Hon är numera chef i den här flocken. Mm. Hon var 5 månader när hon kom till oss. Ja. Alldeles för ung, men det fattade inte vi då. Nej, men, vi hade ju ingen aning. Alltså, det var ju vår första flock och den flocksammansättningen var ju inte klockren. Egentligen, Afrodite var ju äldst. Hon hade haft föl och hon var dräktig. Och sen hade vi Daphne som var ett ungsto som skulle betäcka sommaren efter. Och sen så hade vi lilla Evita på 5 månader. Och idag skulle vi aldrig gjort så, utan vi hade... Ska man köpa ett föl på 5 månader så ska den köpas ihop med sin mamma. Den räknas antingen det eller en egen individ. Antingen det eller man får låna med sig mamman tills fölet är avvant. För att plocka bort ett föl från sin mamma vid 5 månaders ålder och sälja det iväg från sin mamma. Det är inte okej någonstans. Men vi visste inte bättre då. Men det gick bra trots allt. Bara för att vi hade ju, alltså vi stod ju och passade på de här. Ja, hon hade inte haft en chans annars. Åt, och hon åt ju väldigt långsamt vita. Det här höet som vi har nu är otroligt prassligt. Och då ska vi säga att det som alpackorna kan ta åt sig av i hö, man tror ju liksom att de äter 100%, men det gör de ofta inte. De tycker om hö som är bladigt, de vill ha det här. Som är platta blad. De här pinnarna kan de inte ta till sig. De äter hästarna upp. Ja, så vi brukar låta alpackorna sortera igenom höet. Och sen så skyfflar vi över det som är genomätet till hästarna. För hästarna, de mår bra av sånt hö. Ja, det finns en risk för att de skulle bli väldigt tjocka om de hade bara fått sånt här. Mm. Har ni några frågor så här långt? Det är ingen som skriver någonting? Nej? Nej? Vi tänkte så här att vi ska ta och visa hur vi gör när vi grimmar en alpaka och prata lite kring det, för att vi fick önskemål om det för en vecka sedan. Så att vi kan fortsätta filma lite där, så ska jag ta lite foton där. Det är skönt att se när de små börjar käka ordentligt. Vi har valt att lägga höet på utsidan av staketet. Helt enkelt för att få så lite hö som möjligt i pälsen. Eller ullen. Jag vet inte riktigt om det funkar fullt ut. Men ganska bra får jag väl säga att det funkar. Ja, de är ju mindre skitiga nu. Ja, absolut. Absolut. Det är ju så när man har höet i krubbor och sen så ramlar det ju ner på dem. De ligger ju gärna ner och äter. Ja, det kallas, de får ju fågelbon. Det blir precis i... Det kallas för fågelbon. Det kallas precis i slutet av halsen så blir det... det blir som tovade område där det är ull och skit, hö, halm, allt möjligt som sitter. Det är bara till att, vid klippningen så är det bara till att kasta det. Det finns liksom, det finns ingenting att göra. Det är ju ingenting, alltså det är ju inte skönt för dem heller, det kliar ju. Ja. Så. Där borta har vi Artemis. Mm.
Jag kan inte. Gammeltanten som står där borta. Hon är född i Chile. Exporterad från Chile till, var det Österrike? Schweiz tror jag var det Schweiz? Mm. Tror hon inte vara så länge för de pratar så konstigt. Var det alpaka som Switzerland eller? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Men hon kom i alla fall till Sverige så småningom. Och via Skåne utanför Hörby så hamnar hon faktiskt här i Erkelsmåla. Ja, för hon, ja precis, för hon hamnade hemma hos, det var en import som gick då ifrån Schweiz till Skåne. Ja. Och då hamnade hon hos Ulf och Bitte Åberg. Ja. De var på den tiden väldigt drivande i Svenska Alpackaföreningen. Och det var genom dem som vi kom in i alpackeriet överhuvudtaget. Ja. Så det var ju hennes dotter som vi träffade då. Den första alpackan vi träffade. Artemis är pensionär sen, är det 4 eller 5 ja, år nu? Ja, det är det nog 4 år. Ja. 4 år. Hennes sista dräkt tyckte hon var jättejobbig. Det gick bra, men hon tyckte det var fruktansvärt jobbigt. Så då bestämde vi oss för att hon skulle få gå i pension. Så att hon lever livet och mår ganska bra. Hon börjar närma sig 20. Men vad vi vet, alltså ja, det är vi lite tror. Osäkert när ja. Man importerar sig från Chile och så. För att det är inte alltid de har superkoll på ålder. Nej. Nej. Men vi gissar på det. Hon mår bra. Hon hänger med flocken när hon vill. Men med ålderns rätt så bestämmer hon lite själv vad hon vill göra. Så att blåser det motvind, det regnar, snöar, är för varmt, är för mycket flugor, kanske en mygga eller så. Då går hon in. Och följer någon med henne, går det bra. Ja, vill de andra så. Inte så följa med in så går hon in själv. Ja, ska vi gå ut till boysen innan det blir? Ja. Förlåt mig. Här har vi då boysen. Och jag tänker att vi börjar med att locka in dem med lite pellet. Det blir svårt, de kommer aldrig in. Jo. Nej. Hej pojkar. Ska ni komma? Vi tända den fruktansvärda lampan här inne. Ja, gör du det? De tillverkas inte längre. Det är en, från början var det fårgrindar som de gjorde en alpaka-variant av. De la till en halv meter helt enkelt. Så de är 1,50 höga. Vi köpte oss 6 stycken för 10 år sedan. Och de har varit så fruktansvärt bra så det finns inte. Så har ni chans att få tag på sådana här? De är mycket högre. Jag tror de är metern. Dessa är 1,50. Det hoppar en alpaka utan problem. Ja. Här hoppar de inte. Nej. Ja, de kan ju försöka. Ja, det har väl hänt. Så. Nu tänker jag så här att jag ska ta... Här kommer lille Pigge. Inga frågor så här långt? Nej. Jag tror inte det i alla fall. Nej. Jag
Okej, nu ska vi se. Okej. Då har vi grimskaft. Sen har vi en alpacka-grimma. Det här är storlek 4. Det är för bredflabbarna. Det är för hingstarna. De är väldigt grova i ansiktet. Till små föl så har vi storlek 2 när vi börjar. Normal storlek är nummer 3. Ja, men detta är en 4. Det som är bra med de här grimmorna är den ringen här, för att det blir liksom som en knyck på det här, här är nosryggen. Och sen så hamnar den lite längre bak, och sen ska det här vara bakom öronen då. Det viktiga med alpackor är att man sätter grimman väldigt, väldigt högt upp, för de har så kort nosrygg. Så sätter man den längre ner så får de ingen luft, och då får de panik och du kan omöjligt hålla din alpacka. Ja, ja, nej, det har du inte sett en studsboll innan, så sett en grimma på för långt ner på näsan på en alpacka, då blir det flyga drake. Mm. De här grimmorna köper vi faktiskt av Madeleine Kilberg på Cusipacha Alpaca. Ja. Vill på hennes... köpa dem så finns hennes hemsida, det är cusipaco.com, va? Ja. Cusipaco med C. Ja. Cusipaco.com. Hon säljer lite allt möjligt. Ja, hon har förbaskat bra grimmor där i alla fall. Mm. Det här är inte dressyrspön. Det här är 2 stycken Camely Dynamics pinnar heter det egentligen. De börjar bli väldigt slitna, för jag tror faktiskt att de är 11 år gamla de också. Ja, grejer med de här är inte att slå. Grejer med de här är att jag blir så här lång. Jag använder dem. Mm. Så jag tänker att jag ska skicka ut alpackorna här ute i follan. Eller ett par stycken. Ja, tack. Det räcker med några stycken. Annars så är det väldigt lite trångt här. Hur många ville du ha med dig? Hej Samson. Hej. Nej, men vi kör det här gänget. Ja, ja. Eros och X-et. Gamlingarna stannar kvar inne. Mm. Så här funkar alpackor. De är flockdjur. Hyfsat. Alpackor är ett rent bytesdjur. De har nästan inget försvar mot rovdjur överhuvudtaget. Så de är extremt försiktiga av sig. Som ni ser nu så är de lite nervösa. De ser att vi är 2 i follan. Jag står här med pinnarna. Och nu vet de inte vad som ska hända. Ja, de har nog sett grimman också. Så att, Ja, nu får vi se. Vi tänker så här att jag ska visa lite hur man delar av. Och sen hur man tar en alpacka. Cutting alpaca way. Nu har jag mina pinnar. Ni ser att de är extremt uppmärksamma på var jag har den här. Och det är inte för att de är rädda för den, utan det är för att de vet. Så. Har du valt offer? Nej, vill jag att en alpacka ska gå framåt så kan jag dutta den här på baken. Och så här funkar det med en alpacka. Står du med sidan mot en alpacka så är du mindre hotfull. Står du med så här så är du väldigt farlig i deras ögon. Med mina också. Mm. De alpacka tror alltid att man har kniv och gaffel i bakfickan. Att de ska bli uppätna. Det här är Samson. Samson är chef här inne. Mm. Så om jag vill peka ut en. Säg att jag vill ta... Ska vi ta någon som är riktigt jobbig? Vem skulle det vara? Orden då, eller? Ja, riktigt jobbig. Nej. Alltså... Ja, men ta kommando. Ja. Får du en liten match. Ja, var rädd om handen bara. Det här är en ring som vi har köpt in för ett år sedan ihop med Teppesås alpaka. Åsa och Jocke.
Kommander, när han kom hit, hade inte jättemycket respekt överhuvudtaget för människan, så att han försökte springa över oss. Så vi har haft en fight med honom. En fight som varade i 3 dagar och sen var det klart. Men det var många blåmärke och visst blodvite så på en annan också. När man tar och grimtränar fölen så behöver man aldrig ta de här fighterna som det har blivit med Commander överhuvudtaget. Nu funkar Commander jättebra. Absolut. Varenda alpackapromenad vi hade här så tog jag mig över med Commander ut. Varenda en fick han gå med mig. Och det har hjälpt faktiskt. Så om jag vill flytta Commander här nu, jag vill dela han från de andra. Så går jag in med pinnen framför. Så här. Och sen så går jag mot honom. Du ser, jag rör han inte ens. Och här har han fattat att shit, pommes. Nu har jag rökt. Ja. Nu tittar han på mig, så han är okej. Ja. Så det jag ska göra nu tänker jag att jag ska få honom i rätt sida mot mig. Han får lite panik. Och då gäller det att jag är lugn så att inte han får panik. Han ska inte behöva bli asrädd för mig. Okej. Anledningen till att vi tog Commander, det är för att han kommer till att försöka komma undan. Han är den som är svårast av alla här. Ja. Jag har fortfarande inte nuddat honom. Jag rör honom inte ens. Så det jag gör med Commander nu är att berätta för honom att nu kommer det här att hända. Och han vet precis. Nu får han lite panik, så jag väntar lite. Jag väntar in honom. Och sen, ibland behöver de ha lite tid. Hade det här varit ett föl, så hade jag backat här nu. Då hade det varit färdigt. Då hade den här lektionen varit slut, för att det är ungefär så mycket som ett föl orkar. Det är väldigt stressande för dem att bli tagna på detta sättet. Det roliga är att nu kommer Pinocchio här och ska vara lite stöd för Commander då. De gör gärna så. Så gör vi det igen. Stoppa han. Hålla honom. Gå mot honom. Väntar in honom. Ja. Så. Ja, det är bra att öva på någon som inte är helt hundra. Det var väl det som var lilla grejen med Commander också när han först kom. Han var ju helt övertygad om att han kunde komma undan allt genom att bara springa eller trycka, pressa, sparka. Ja. Du säger att han verkligen söker. Han vill inte vara här. Det är jätteobehagligt. Så det jag ska göra är att jag ska gå fram. Jag ska få honom att höja sitt huvud lite. Nästan så att jag inte rör honom. Oj, oj, oj. Jösses. Ja, jag är med. Nej, men kom on. Det viktiga nu här är att ta det lugnt. Du ska inte bli stressad. Låt det ta tid. Han tror ju fortfarande att du har kniv och gaffel i fickan. När vi börjar träna med en alpaka så tar vi det ett steg i taget. Att komma så här långt kan ta 5 dagar med en alpaka. Ja, och 5 minuter i taget. Ja. Så är det. Sen när vi börjar träna så brukar vi använda nackremmen. Och sen så tar man upp den på näsan så här. Och så ner igen. Och upp. Ja, det sitter lite långt ja. Där. Så. Och ner. Och redan här hade vi släppt, så då hade det varit en lektion. Så att träna en alpaka, det är 25 sekunder och sen låter du dem vara. Ja, men du har ju igen det sen. För när alpackan väl har lärt sig så kan du grimma din alpacka en gång om året. Och det är liksom som om han var grimmad igår. Ja. Nu har jag inte grimskaft. Oj då. Oj, men lilla gubben. Och även om han struttar runt, det viktiga är att du är lugn. Du måste sprida din energi till honom. För han är skiträdd. Eller? Ja, men han tror ju att han ska bli uppäten. Typ.
Nu ser ni också Grimmans placering, hur högt upp. Den skulle till och med nästan kunna sitta ännu lite längre upp. Den lilla gubben. Så. Det viktiga är att ni ser att den är så nära ögonen som möjligt. Långt upp ska det vara. Jättebra. Ja. Så. När vi jobbar med alpacker. Detta är deras belöning, att stå med långt grimskaft så här. Vi håller inte på att pilla på dem i onödan, utan vi vill att de ska vara trygga med oss och med oss. Precis så här. Sen vill vi också att när vi ger tryck så ska de ge eftergift. Så om jag gör så här, så ska han följa med mig. Så lite tryck. Så fort han tar ett steg fram så släpper jag. Det är hans belöning. Du ska aldrig slita och dra med en alpacka, utan du ska be den och sen får du träna den. Det är så här du vill göra. När du har tränat den så här, så kan du ge det här grimskaftet till någon som sitter i rullstol. Eller ett litet barn. Och så vidare. Kanske inte commander då riktigt än. Jo, men ja, men de andra har vi ju tränat från. Kan vi säga att de brukar vara någonstans mellan 6, 8, 9 månader när de börjar tränas för, ja, det är lite olika. Det beror på hur mogna de är. Man testar dem lite. Ibland är de redo och vissa är inte redo. Då får man vänta lite. Men det är ju som alltid, det där med att lära en gammal hund sitta. Det går, men det tar lite längre tid. Det är väldigt stor skillnad, måste jag säga. Mm. Det är fullt möjligt. Det är absolut. Inte ge sig. Och var lugn. Du får absolut inte börja så här med dina händer och vifta och så. För de är väldigt nervösa. Ja. De vill att vi ska vara lugna, och är vi lugna så är de med oss. Och nu ser ni också Commander. Han försökte komma undan. Han försökte backa undan även när Fia tog tag i honom. Men nu står han här och accepterar läget fullt ut. Han vet mycket väl att han sitter fast i Grimma. Skulle Fia vilja så kan hon öppna grinden och ta med honom härifrån. Gå bort till hästtransporten eller gå in i det andra stallet. Vilket kanske inte är att rekommendera, för tjejerna är där inne. Men han följer med. Och han kommer att gå med på det. Han kommer att följa med henne och lämna resten av flocken också. Inte jätteroligt. Det är alltid bra att ha minst två med sig när man promenerar iväg. För det är ju flockdjur. Och egentligen så ju fler desto bättre. Det har hänt att Fia eller jag, vi har traskat iväg med 5-6 alpackor samtidigt. Och det går lika lätt som att traska iväg med en, det är nästan lättare. Så när vi börjar grimträna fölen och man ska ut och gå med fölen. Gå aldrig med ett föl själv. Nej. Ta flera stycken, ta någon de är trygg med. Om det är deras mamma, ta med mamman då. Absolut. Eller välj ut de alpackorna i flocken, i storflocken då, som tycker det är roligt att ut och gå. För då smittar de fölen. Ta med dem ut på en liten bik. Låt dem äta lite på tall eller på hallonbuskar eller tugga lite gräs. För när de börjar äta, då börjar de koppla av. Mm. Och då börjar de bli trygga. Så får ni aldrig glömma när ni grimtränar en alpacka, om ni ska hålla på med utställning, att även träna på att alpackan ska stå still. Det är så sjukt viktigt. Ja. Ja, de var jätteduktiga på att gå i Grimma. Gud vad duktiga de var. Men sen så vi tänkte att det här kommer att bli skitbra. Och så kom man upp på utställningen, så går man igenom ringen och sen ska man stå still. Gick inte jättebra. Nej. För det hade vi faktiskt inte tränat på. Så stå still, det är faktiskt svårare än att traska runt. Till och med Commander kan det. Han är superduktig, du ser. Han tycker det är jävligt obehagligt. Men... Och sen ska jag säga så här med. Om ni har en rädd alpacka som ni inte får komma nära, gå in och ta den i Grimma då. Gör precis så här. Sen släpper ni den. Och jag lovar er att den alpackan kommer vara tryggare och lita på er mer efter den grimträningen. Ja, det är ju. Det finns ju de som inte vill
grimma och grimträna alpackorna. De vill inte hantera dem, för de tror att alpackan kommer till att vara rädd för dem. Den kommer till att, efter att man har hanterat alpackan, så kommer den inte till att vilja gå nära dig. Den kommer inte att tycka om dig längre. Nej, tvärtom. Vi kan gå ner hit. Vi har injektionssprutor med vitaminer med. Vi tar dem en och en, och de får sin spruta. Efter att de har fått sprutan så vill de ha godis. Och efter det är allting precis som vanligt. Och då har jag precis satt en spruta i deras, en av deras muskler. Och det är inte jätteskönt. Men de accepterade och de respekterade dig lika mycket, om inte mer, efter att du har hanterat alpacken. Ska vi visa när vi släpper loss den alpacken? För det är nästan lika viktigt som att sätta på grimman. Ja. Det låter nästan så veckans middag. Okej, okay, ja. Jag ska gå till honom nu. Ni ser att han är väldigt, han tittar på mig lite på sidan. Han tycker det är läskigt som fan. Då vill jag ju inte att han ska vara rädd för mig. Så jag vänder mig lite med sidan mot så här. Då är jag mindre farlig. Står jag så här så är jag jättefarlig. Står jag så här så är han mindre farlig. Det ser ni på hans huvud. Han vänder bort huvudet. Och han tittar på mig när jag står så här. Så, fram lite. Så han är med mig. Och sen också att ni är tydliga. Så att de är med på vad ni ska göra. Han vet ju precis vad som händer nu. Ni ser nästan på honom att han tänker att helvete, nu ska hon ta mig. Ja. Jag får panik, jag sätter mig på knä. Nu har vi inte tränat jättemycket på länge här. Ser ni, jag håller här. Nu är han med mig. Jag sätter fingret i den öglan här. Här ska man vara försiktig och säga om det är i början, om det är en stor och tung alpacka. Jag knäpper upp knäppet. Håller kvar. Det viktiga här är att alpackan får inte rycka huvudet ur grimman, utan det är ni som ska ta grimman framåt. Så. När ni har kommit hit. Yay! Kan ni erbjuda godis? Det är inte säkert att han tar det. Nej, han är fortfarande lite... Nej. Okej, när ni är här så ska inte han gå ifrån er, utan du går ifrån honom. Och när du går ifrån så kommer han titta efter, och ibland till och med så går de efter dig. Mm. Gör man så här och inte låter dem själv backa ur grimman och gå ifrån dig när det är färdigt, så slipper man det här med att nu ska jag ta av dig grimman, och sen står du där och blir av med ett finger, eller åker kull i grusen, eller har en alpacka som helt enkelt börjar slita och dra. Ja, man jagar upp stressnivån lite. Det är du som tar loss grimman, det är du som släpper och backar, eller går ifrån. Lille Tosse. Lille Tosse. Han vet att han heter Thor. Ja. Så det gör jag nu. Eller ofta när jag tar faktiskt säger Thor. Och sen tittar jag på dem. Vi får lite kontakt. Han och jag. Här vet han att shit. Nu är det jag. Nu är jag. Och jag går med sidan mot honom. Så här är skillnaden när man har tränat från början. Thor vet. Ja, Theo vet. Men det, han tycker inte särskilt mycket mer om det så där direkt. Men... Och sen får man vänta in dem lite. Oj. Den här grimman var nästan lite stor. Ja, han har inte jag fått... Jag håller också här så att det är spänt medan jag sätter på grimman. Ja, den är lite stor med 4-1. Han är inte så bredflabbig än. Så. Det är någon som har bytt han i örat. Vem kan det vara? Sen har vi det där berömda mutor funkar. Bara för att han inte ville ha nu. Men på de som tycker om mutor så funkar det. Så du ska alltså inte behöva ta eller slita eller dra, utan håll lätt och nätt. Visa dem respekt med att när de gör rätt, dra inte i dem. Ta inte på dem i onödan. De vill inte det.
Nej. Har ni några frågor så här långt? Nej, jag tror inte det. Mina fingrar har frusit i så att jag inte... Jag tror att jag ska ta honom. Ja. Samma sak här, håll emot. Nu får vi gå runt och kika. Mm. Och så vänta lite på honom. Nej, jag vill bara lukta på mutorna. Att jag backar. Duktig pojk. Jag tror exet vill ha muta. Det vill han säkert, ska vi fråga. Hej. Kom. Det här är vår enda vallack faktiskt. Ja. Det luktar konstigt. Och det, försöker du ge dem hästmat? Nej. Eller vad är det frågan om? Det kom rätt ifrån baljan ner i min ficka, så det är min ficka och så lite konstigt. Ja. Tydligen. Det var ingen bra. Du får in och tvätta av brallen för han har fel på den. Tvätta händerna kan. Ja, så funkar det. Rätt trevliga gossar. Det här är ändå hingstar vi har här inne. Ja, och ett flertal av dem går i avel. Samson här. Det här är Evitas son. Det är han som är chef här inne, han med färg på öronen. Hans lurviga öron. Mm. Du har lurviga öron. Ja. Samsons pappa heter Ambersan Centaurus. Jättefin gosse. Samson får lite speciella barn. Alla hans barn är överdrivet sociala. Och kommer fram. Du kan alltså pilla på dem. Mm. Och nej, de är inte berserk. Nej, de är bara sociala. Ja. Vi är väldigt tydliga när vi är med alpackorna. Vad det är för regler som gäller överhuvudtaget. Så att vi fostrar alla lika. Och att det ska vara, det är vi som är chef. Det ska vara lugnt och tryggt. De ska må bra. Mm. Ja, han är min favorit. Han heter Pinocchio. Supertrevlig kille. Sen har vi Frejsan, Daphnes son. Det ser man nu. Ja, precis. Sen har vi Tosselille, han heter Thor. Oj! Mm. Han har faktiskt precis gått i avel i år. Och Frej med faktiskt. Och Frej också för den delen. Men Thor, han visar sig vara en riktig stjärna. För det är inte alla första års pojkar som fixade det där med att träffa damer och sköta sig alldeles utmärkt. Men han är inte bara charmig, han är pricksäker och duktig också. Så att han har någonting i generna. Mm. Thors pappa är royal diplomat. Diplomat heter han, ja. Royal diplomat står i Falkenberg hos Royal Alpacas. Det är Nils Arne och Sandra Holmudden. De har importerat sina djur ifrån England. Ambersan-djuren kommer ursprungligen ifrån Australien. Egentligen kommer alla djur ursprungligen från Sydamerika, men tja. Ja. Vad fan. Ja. Mm. Nej, hörni, ni, men då känner jag börjar bli nöjd. Mina fingrar också. Om ni undrar varför jag kallar Commander Trynet ibland så kanske ni har förklaringen här. Är det du som är Trynet? Mm. Ja, lite stissig nu bara för att vi har stängt in dem. Vi tackar så mycket för ikväll. Nu ska jag in och laga middag. Så hoppas vi att nästa år blir bättre. Och kanske blir det julmarknad här då. Vi får se. Yes. Trevlig kväll på er. Tack så mycket.